Människan är unik på så sätt att vi alltid vill utveckla och förbättra allt omkring oss. Jag brukar säga att det bor en liten ingenjör i väldigt många av oss. Det här är också en av förutsättningarna för att skapa en bättre framtid. Vi vill hitta nya lösningar som är bättre än det tidigare. Vi måste garantera att våra produkter blir hållbarare. Istället för slit- och slängkultur behöver vi kvalitet som därutöver går att återanvända. Det material som finns idag möjliggör helt nya innovationer och det här ska vi utnyttja. Hållbarhet genomsyrar all verksamhet på Arcada. Inom ingenjörsutbildningarna satsar Arcada på hållbara material, materialåtervinning, digital tillverkning, förnybar energi och cirkulär ekonomi. Vi vill att våra ingenjörer ska vara i ledande position när det kommer till att skapa produkter och tjänster som stöder samhällets utveckling. Det vi tillsammans har idag kan vi skörda om 5-10 år. Genom att stödja Arcada är du med och bidrar till en hållbar värld.